Har du gamla maskiner, då blir det ofta att de drar mycket energi, till exempel. Investerar du i nyare maskiner så får du både bättre drift och bättre energi. Ja. Användning, kan man säga. Sen så är det också, ska ett företag hänga med framåt i all produktion och så här, då krävs det investeringar. Det är så, man kommer inte undan det. Driften av maskiner, det funkar jättebra. Driften av fastigheter, det funkar jättedåligt. Så det, man ser sina fastigheter som ett skal för att hålla sina maskiner torra i stort sett. Så där har man mycket att jobba på, just för det här med energianvändning.